idag 6 mars 2022 så tänkte jag mig ge mig in i Albrunna Lund som du ser bakom mig. Och kolla om man ser några tecken på att det börjar bli riktig vår. Det är ju ganska hemska inramningar till den här filmen. Du hörde nyss ett stridsflygplan gå förbi här. De går här ganska ofta nu över södra Öland. Oftare än tidigare. Efter Ukraina-invasionen så är man med på bettet. Men man måste ju koppla av även från elände ibland. Och därför tänkte jag att det kan bli ganska vackert här inne. Och om vi hinner med så tänkte jag också ta er med ner till Kalmarsund och titta i skogarna där om våren visar sig på ett lite mer påtagligt sätt. Så vi börjar med Albrunna Lund.
Ja, så här fridfullt ser det ut på allvaret. Det är alldeles tyst. Förutom avlägsen biltrafik. Så det är kontrast till ljudet av bomber i Ukraina. Och jag hör också fåglar sjunga i bakgrunden. Ja, ännu så länge så är det inga påtagliga vårtecken. Det är till och med lite tjäle i marken där jag cyklar nu. Men här i slänterna till vänster kommer det snart att växa sippor av olika slag. Och den unika Arontorpsrosen. Det här är alltså södra ängen. Nu cyklar vi tillbaka och så tar vi av efter ett tag till norra ängen. Det är lite smalare och knepigare stig dit, så jag vet inte om det går att cykla, men vi gör ett försök. Ja, jag hoppas att fågelätarna går fram. Det kvittrar ganska friskt här och var. Nej, förlåt, jag sa fel. Vi har varit på norra ängen, nu ska vi till södra. Jag måste ducka ibland för att inte kameran ska slå i grenverket ovanför mig. Det är därför du bara ser backen just då. Yeah.
Ja, det var det. För den som vill vandra så är det ju bara att skutta ut här på allvaret. Det stora allvaret. Ja, då har vi alltså kunnat konstatera att det finns inga blommor än så länge. Varken på södra eller norra ängen i Albrunna Lund. Men vi kommer tillbaka om en vecka, 10 dagar så där. Då tror jag att det har hänt en hel del. Nu ska vi ner till Kalmarsund. Där är säkert lite varmare än här. Och kanske finns det några rara blommor att titta på. Det finns en del vandrare som tittar snett när man kommer cyklande på såna här stigar. Så länge man cyklar med omdöme så tycker jag det finns ingen anledning till att se ner på cykling i naturen. Här är ju en upptrampad stig och det gör absolut ingenting om det blir ett cykelspår i den. Cykeln är många gånger skonsammare mot naturen än kängor med grova mönster och kanske till och med dubbar. Det är fortfarande en del tjäle kvar här och var. Så ibland så hörs det hur det kraschar till. Om man riktigt tur kan man faktiskt se älg här inne ibland. Hej, hej!
Ja, vi kammade alltså noll vad gäller vårblommor. Men vi ger inte upp. Där borta ser du Kalmarsund. Och jag tänkte vi skulle cykla ner till vattenbrynet och titta där i skogen ut med sundet. Så vi tar höger här och ska ungefär dit så långt du kan se i den här bilden. Nu är vi nedanför Albrunna, nere vid Kalmarsund. Och här brukar det finnas tidiga blåsippor. Men det är nog för tidigt. Det har ju varit flera minusgrader i natt och det är ändå bara den 6 mars. Det går en liten bäck här framme. Jag tänkte vi skulle följa den och så gå ner till stranden där. Ja, vi ser många blåsippeblad här, men det är inga blommor ännu.
Precis när jag har sagt att det inte finns några blommor här så ser jag den. Den första blåsippan. Till vänster och något ovanför mitten i bild. En liten tapper blåsippa. Medan stridsflyget flyger ovanför mitt huvud.